Jag är imponerad. Ja, tack. Hur var det i magen med en Treo? Det var rätt jobbigt de första timmen. Sen så efter ett par dagar och sådär så blev det rätt bra. Men svällde magen upp? Jag vet faktiskt inte. Jag var nog, jag fokuserade inte så mycket på det. Jag var mest illamående faktiskt. Men drack du inte en massa för att liksom låta den brusa ut? Fick den brusa med magsyran? Det låter inte så trevligt. Nej, jag satt på bussen den första halvtimmen och sen så när jag kom till skolan så drack jag väldigt mycket vatten. Ja, men det var väl bra det då. Ja, jag är mycket imponerad om jag lyckas svälja en hel Treo. Ja, grattis. Ha det så bra. Folk har varit med om. Här skrev det att lillebror fick mig att äta en handfull hårmux med löfte om en guldpeng. Jag fick aldrig någon guldpeng. Var cirka 5 år, skriver anonym. Det är ingen schysst brorsa. Nej. Vi måste runda av. Christer, nyheterna är på väg genom tiden i full fart. Och, men vi är tillbaka till timmen innan 6 imorgon och så blir det privatnytt och massa andra härliga grejer strax efter klockan 5. Och du som hör det här på podden, för dig så är det ju så att alltså, det är saker vi inte vågar riktigt säga i sändning, det säger vi i podden. Det har vi lite berättat. Men det är så konstigt att det har blivit så bara, för egentligen är det ju ingen skillnad. Men det har blivit någonting med det här poddgänget. Det känns som att ja, men de är ens kompisar. Det är ju inget, det kan man ju prata. Det är ju avslappnat på ett speciellt sätt. Ja, det blir spännande att se vad som händer här. Och då går du bara in på vår hemsida och så kan du se där på hemsidan att det står lyssna på programmet utan musik. Ja, då är du inte där. Och vi rundar ju av nu, men det är för er som lyssnar precis nu. För er som är... Det känns som att det här håller på att utvecklas till en väldigt lång avrundning. Det tycker jag är härligt. Ja, här går vi ner i tempo. Ska jag erkänna en sak? Ja, jag tror det är lika. För en minut sen så trodde jag att du var 1 minut kvar. Ja. Det var 2. Ja. Så här är det som en... Och för att vi inte ska få en tyst... Här är det som en... Och för att vi inte ska få en tyst minut på grund av... Så känner du att vi pratar lite om ditt och datt här fram emot. Ja, inte. Nej, men det tycker jag är skönt. För det är ju en grej med den här nya tiden. Att man har fortfarande inte riktigt vant sig
rätt ut. Men idag blev det inte Det riktigt blev så. en extra minut. Ja, men det känns också som man vill använda den till något riktigt klokt. Jag kan inte för mitt liv vad det skulle kunna Och vara. nu har den snart gått, så jag tror det är för sent. Har du sett alla mina tatueringar? Det är ju jävligt dålig radio, men här är de. Ja. Det är bedrövligt. Det var, ja. Kanske det sämsta i. Vi som gör programmet heter Christer Lundberg, det här med tatueringarna. Niklas Mannheimer Ruberg har inga tatueringar. Rasmus Svensson har... Nej, Persson har massor med tatueringar. Bertil Karlsson, Elin Hagman vet jag inte hur det är med tatueringar. Han har inga tatueringar, jag har inga tatueringar. Jag heter Morgan Larsson. Strax nyheter, verkligheten i P3 med först Radiosport. Här är Radiosporten som börjar med speedway. Fredrik Lindgren stängs av sitt eget förbund. Lindgren vägrade att ställa upp i lag-VM för Sverige efter en konflikt med förbundskaptenen Anders Fröjd. Svemo stänger därför av föraren då de tycker att han gett sporten dålig publicitet. Han får inte tävla internationellt. De tycker att han gett sporten dålig publicitet. Han får inte tävla internationellt. Hör mer om speedway-konflikten i Sporten. Fotbollsklubben Syrianska har nästan 2 miljoner i skulder till Kronofogden och 2 veckor på sig att betala, annars blir det utmätning, skriver TV4s fotbollskanaler. Förutom kraven från Kronofogden har Superettan-klubben bland annat också haft problem med att betala ut löner. Men enligt Syrianskas ekonomiansvarige Eli Shamoun är klubben inte orolig för konkurs. Ikväll inleds SM-finalen i ishockey mellan Skellefteå och Färjestad. Du hör matchen i Sportextra med start 19.03 i P4. I studion nu, Petra Svensson. Klockan är 6. Över 100 tjejer har rövats bort från en gymnasieskola i nordöstra Nigeria. Enligt en flicka som lyckades fly från angriparna så attackerades ett elevhem i byn Chibok i delstaten Borno under natten av okända beväpnade män. Flickorna väcktes och blev beordrade att först visa männen matförråden som tömdes och lastades på bilar. Därefter tvingade den matförråden som tömdes och lastades på bilar. Därefter tvingades omkring 100 flickor in i flera olika fordon och kördes därifrån. När kolonnen passerat 3 byar så fick en av bilarna mekaniska problem och tvingades köra långsamt. 10-15 flickor passade då på att hoppa av och fly ut i morse. Attacken kom bara en dag efter bombdådet i huvudstaden Abuja som dödade över 70 personer. Islamistiska sekten Boko Haram, som efterkämpar västerländska influenser i alla dess former, har flera gånger tidigare angripit och dödat elever på skolor. Över 1500 människor har dödats bara i år i våld som tillskrivs Boko Haram. Men det är första gången som så här många elever förs bort. Ingen vet var de finns eller vad som kommer att ske i skolfilm. Oroliga föräldrar fruktar nu att de antingen dödas eller kommer att utnyttjas som sexslavar. Rickard Myrenberg, Nairobi. 5 unga har dödats i knivdåd på en fest i kanadensiska staden Calgary. De döda är troligen universitetsstudenter enligt polisen och en kille i 20-årsåldern är gripen och misstänkt. En närbild på 2 tjejer som suger och slickar på en banan. Ja, den bilden la nattklubb i Helsingborg upp på sin Facebook-sida. Och nu har den fällts av reklamombudsmannen. Elin Temreus vän är de första som sa ifrån mot bilderna. Det är i stort sett bara nakna tjejer, ganska smaklösa bilder. Det var tjejer i olika utmanande positioner, det var halvnakna tjejer, en tjej som de hade klätt av. Och på nattklubbets konton i sociala medier fanns det flera liknande bilder. Elin bestämde sig för att anmäla dem till reklamombudsmannen. Den som blev fälld föreställer 2 kvinnor, 2 tjejer, väldigt nära deras ansikten och hur de suger och slickar på en banan. Nu har studentföreningen Stampus avbrutit samarbetet med Urban Bar, beskriver studenttidningen Lundagård. Läs mer om det här på vår sajt. Reporter Dimitri Lennartsson. Abu Ghraib-fängelset i Bagdad har stängts. Nu flyttar Iraks regering de 2400 terrormisstänkta fångarna till andra fängelser. Abu Ghraib blev känt när det läckte ut bilder och berättelser om tortyr och övergrepp på fångarna av amerikanska soldater. Fairtrade Center är upprörd över att varken Kappahl eller Lindex jobbar för facklig organisering. Ett måste för att få bra arbetsvillkor och skäliga löner enligt Fairtrade Center. Det är på avslutat med nyheter med mig, Isabelle Heimer.
Det här är verkligheten i P3. Hur mycket är du beredd att betala? Jag kan säga med en gång att jag inte kommer skriva för mindre än 85 till 90 000. Och enda anledningen till att jag kanske kan gå så långt är att jag är lite strul med killen som jag tänkte att skriva åt. Men väl hälsning. I verkligheten fortsätter vi berätta om fusk på högskoleprovet. För idag var nämligen sista dagen att ansöka till din drömutbildning i höst på högskolan. Och för många är stora chansen att komma in just resultatet på högskoleprovet. Men det finns de som tar en olaglig genväg dit, som anlitar andra att skriva provet åt dem mot betalning. I alla fall om man ska tro de konversationer vi har haft med misstänkta spökskrivare. I programmet igår började verklighetens reporter Jan Soja berätta historien om falska lägg, spionhälset och betalning i form av 10 000-tals kronor i plastpåsar. Om personer som säger sig ha anlitat spökskrivare, men också om 2 anonyma användare på ett forum som hävdar att de jobbar som just spökskrivare. En av dem kallar sig för Fredrik. Han redogör ingående via krypterade mejl om metoder han säger sig använda, bland annat nästan James Bond-aktiga så kallade telefonmetoden. Kvällens program handlar om den andra spökskrivaren som vi kallar för Urban, som strax kommer att ringa upp Jan på telefon. Han säger att han gör det för pengarna och för att knäcka systemet. Och snart ska Jan till slut röja sin egentliga identitet, att han är journalist. Hej, tänkte höra om du var sugen på att ta det där telefonsamtalet. Någon gång i början av nästa vecka kanske. Så får vi lite rullning på grejer. Det här är ju skönt att åtminstone ha killat falsklägget. Resten går att göra för ungefär när som helst. Det är en kall måndag i februari. Jag har precis fått ett meddelande från en av personerna som säger sig jobba som spökskrivare på högskoleprovet. Han säger att han legitimerat sig med falsklägg på högskoleprovet och jag kallar honom Urban. Men det hela börjar en månad innan. Jag skickar 4 meddelanden till 4 olika konton på ett forum där påstådda spökskrivarna finns. Jag bestämmer mig för att låtsas vara intresserad av att köpa ett toppresultat på högskoleprovet. Tjena, vet inte om jag fattat det rätt, men läste på tråden om högskoleprovet och tror det. Jag söker någon som kan hjälpa mig med högskoleprovet i vår. Undrar vad det skulle kosta för att få tillräckligt för läkarlinjen i Göteborg. Minst 1,8 med tanke på att snittet har sänkts något. Men vill vara på den säkra sidan så 1,9 vore super, 2,0 perfekt. Och hur gör du? Hur går det till? Vad kostar det? Med vänlig hälsning. 2 personer svarar. Urban är en av dem. I flertal meddelanden berättar han hur det går till när han skriver högskoleprovet åt andra. Jag skriver att jag är beredd att betala 95 000 kronor för att få det som krävs. Och säkerheten som krävs. Det vill säga, mitt namn nämns aldrig. Och så träffas vi aldrig. Däremot så skulle det kännas tryggare att prata igenom detta på ett sätt som inte är lätt att avläsa eller lyssna. Tänker telefon på kontantkort eller liknande. Så går vi igenom allt, steg för steg. Så det inte finns några digitala spår i alla fall. För slut. Jag säger att jag tar på mig att skaffa ett falskt ID-kort, ordna hotell och resa till Göteborg. Något han i vanliga fall tar 5 000 kronor för. Urban går med på det. Och den 27 februari, en månad efter vår första kontakt, så ringer det i min telefon. Hallå? Ja, tjena. Ja, är det du som är från flygplattan? Ja, precis. Ja. Personen det här just nu är en skådespelare vi anlitade för att gestalta Urban. Men samtalet återges precis som det är i verkligheten. För att tiden har varit liksom... Pluggar ju nu så att... Det är ingen fara, jag har också haft en hel del att göra. Ja, jag vet hur det är. Det är gott om tid. Så får liksom... Det enda är att du kirrar länk liksom. Det går ju liksom snabbt. Han verkar skicka
Urban berättar att personen som gör falsklägg har varit lite seg på sistone, men nu kommit igång igen. Alltså kan du berätta lite för mig hur det går till när du skriver? För det är ju lite olika hur folk gör. Ja. Och nu så vill ju du att du vill sköta förberedelserna på egen hand. Och att du behöver inte göra något med det förutom att jag kommer mejla ett fotografi på mig med countermail-adressen som du har hjälpt till. Countermail är alltså en tjänst som krypterar e-post så att ingen obehörig ska kunna läsa vad som skrivs mellan två personer. Mejlar du. Du kommer behöva skaffa sådana där Ucash om du vet vad det är. Nej, inte riktigt. Om du går till Pressbyrån och sen ber du dem att få ut Ucash. Det är typ, du får koder som du skickar till honom